Herr talman! Vi ska göra det, vi ska fixa det, vi ska bygga det och så vidare. Vi ska bygga järnväg, vägar, tunnelbana, rusta miljonprogrammen, höja utbildningsnivån, stärka välfärden, skapa jobben, stärka samhällets alla delar. Och det har jag inget emot naturligtvis, det är väl ingen som har. Men det jag saknar och som andra också har påtalat här, det är ju hur ska det här gå till? Det är inte lika många ord om det. I den här kritiken mot regeringen som vi hör Håkan Juholt och socialdemokratin rikta så låter det som att man själv inte har något ansvar överhuvudtaget. Och visst, för den politik som den här regeringen för har man naturligtvis inget ansvar. Man har inget ansvar för försämringar i trygghetssystemen, man har inget ansvar för sänkta inkomstskatter och liknande. Det skriver jag under på. Men det är trots allt så att socialdemokratin har haft makten i princip oavbrutet i det här landet i 70 år tidigare. Något ansvar måste man väl ändå ha för hur situationen ser ut idag. Vi tar Malmö som exempel som har varit på tapeten av tragiska anledningar den senaste tiden. Det är ju, vill jag påstå, i högsta grad socialdemokratins förtjänst att Malmö är en stad som idag ser ut som den gör. En splittrad, segregerad stad. När Håkan Juholt talar om att Sverige glider isär, vilket jag håller med om, så är inte det bara den här regeringens fel. Det är ju lika hög grad socialdemokratins ansvar att Sverige glider isär idag. Att vi ser ett allt mer segregerat land. Kanske mer segregerat än någonsin. Och då undrar jag naturligtvis om Håkan Juholt, som den nya partiledare han ändå fortfarande är för socialdemokratin, om han ändå ser socialdemokratins ansvar för till exempel det som sker i Malmö idag, där man trots allt har socialdemokratiskt styre lokalt, men där man ändå riktar udden mot regeringen och kritiserar regeringen för den situation som man idag upplever. Vilket ansvar har socialdemokratin, anser Håkan Juholt? Tack, replik Håkan Juholt. Tack, herr talman. Det är likadant för alla Sveriges kommuner. Många av dem står inför Anders Borgs skattechock nu. Det är många kommuner som tvingas höja sina skatter, borgerliga kommuner också, därför att regeringen konsekvent har vältrat över kostnader från staten till kommunerna. När man har slagit sönder trygghetssystemen så tvingas sjuka och arbetslösa gå till försörjningsstöd, och då belastar det den kommunala ekonomin. Så går det till när Anders Borg och Fredrik Reinfeldt solar sig på riksplanet medan kommunpolitikerna får kämpa i vardagen. Så det är samma sak i Malmö. Där tvingas man avstå från satsningar som hade varit nödvändiga, för man måste ta över kostnader som tidigare staten var ett ansvar för. Jag ser framför mig betydelsen av att vi faktiskt utbildar våra ungdomar, att vi bygger om våra bostadsområden och att vi satsar på vår infrastruktur. Vi har talat om en politik för hela Öresundsregionen, knyta ihop Malmö och Köpenhamn, se den kraft som finns i detta område. Vi vill tillsammans med regionen vara med och finansiera en ny Öresundsförbindelse så att man ska kunna pendla, arbeta, bo och leva mycket tydligare, bättre och enklare på båda sidor av Öresund. Det är det som jag ser framför mig i en väldigt stark tillväxtregion. Men låt mig då säga i den här repliken att det finns ju de som har påstått att vår politik inte är finansierad. Det är faktiskt inte ansvarsfullt att uttrycka sig på det sättet. Det finns inga ekonomer som jag har hört, inga seriösa betraktare som jag har hört, som har gått igenom vår budget och sagt att den där är underfinansierad. Det är moderatledare och andra politiker som säger det. Det får man väl ta i den politiska debatten. Men samtliga förslag som vi har lagt i riksdagen, som jag har burit fram i dessa debatter, är genomräknade till sista kronan, fullt ut finansierade. Vi har andra möjligheter, därför vi rustar inte Sverige för morgondagen genom stora passiva skattesänkningar. Vi använder resurserna istället för att investera landet starkt. Du lutar dig mot Fredrik Reinfeldt, och i 8 av 10 omröstningar i denna riksdag stödjer du den borgerliga politiken. Tack. Därmed utgör du ett underlag för en borgerlig politik. Jimmie Åkesson, replik. Tack, herr talman. För någon månad sedan var det 9 av 10 omröstningar, så det är ju den där statistiken på väg ner, och det var ju positivt får man ju säga. Jag har bara en minut, så att den konkreta fråga jag ställde, vilket ansvar anser Håkan Juholt att socialdemokratin har för att Sverige glider isär och att vi ser den situation som vi gör i till exempel Malmö idag?
På den frågan svarar Håkan Juholt indirekt inget ansvar alls, utan det är Anders Borgs skattesänkningar som ligger till grund för hela den här situationen som vi ser. Det är naturligtvis helt orimligt. Jag tycker också att det är fegt, det är ansvarslöst att inte se den egna delen i den situation som vi har. Att inte våga självrannsakan. Det tycker jag är fegt. Jag tycker det är dåligt av Håkan Juholt. Socialdemokratin har styrt det här landet under så lång tid och inte minst styrt Malmö de senaste 17 åren, tror jag. Där har man ett oerhört stort ansvar. Jag tycker att det vore på sin plats att Håkan Juholt faktiskt erkänner det och talar om vad man tänker göra åt det. Slutreplik, Håkan Juholt. Socialdemokratin är inte på något sätt upplåst. Vi är verkligen ingen felfri rörelse. Vi är heller inte uppfyllda av att vara felfria. Men vi har idéer för framtiden. Vi har visioner. Vi varnar inte för visionerna. Vi vågar att dra ut linjalen. Vad kommer om 5, 10, 15, 20, 25 år om det fortsätter som det gör nu? Och hur skulle det bli med vår politik? Vi säger inte som en del andra att det där med visioner ska man akta sig för. Och vi skulle heller aldrig någonsin ge oss in på att skriva om vår egen historia. Vi står för vår historia. Vi är stolta över den. Vi erkänner våra fel och brister. Men vi vill tala om visionerna för framtiden. Det kännetecknar svensk socialdemokrati. Det som Malmö står inför, det är att få frigöra all den kraft som finns i Malmö. Som inte utnyttjar. Alla ungdomar som inte får jobb. Alla investeringar som behöver göras. Och där gör kommunen så mycket man kan, men man får ingen draghjälp från regeringen. Tack.